Hej och välkomna tillbaka. Vi fortsätter med Internet of Things. Vi kan ju ställa oss frågan för vi har ju hittills pratat mycket om de, vad ska vi säga, positiva effekterna av Internet of Things. Men det finns ju faktiskt en del saker i allt det här som kanske kanske kan mana till lite eftertanke. Vi ska naturligtvis gå igenom även de sakerna. Vad är det som kan gå fel när vi använder Internet of things? Eller ja, kanske inte gå fel alltid men eh, tveksamma saker. Saker som vi kan fundera över huruvida de är bra eller inte. Låt oss säga att du har en eh, pulsklocka. Det är tämligen vanligt att klockor har eh, pulsmätare och är smarta idag. Låt oss säga att den här pulsklockan rapporterar till mitt försäkringsbolag vad jag borde ha i livförsäkring exempelvis. Pulsklockan innehåller information om det mesta som jag utsätter mig för. Låt oss säga att jag har en puls som sällan överstiger 80 och jag dundrar iväg med 1200 steg till exempel på en dag. Och om det här fortgår under en lång tid då bör det återspeglas i min livförsäkring också. Eh, om jag är stillasittande helt enkelt så borde det kanske återspegla sig i försäkringen eftersom ja, jag borde vara en större risk för mig själv så att säga. Då. Din tv-apparat som du kollar på Netflix på, låt oss säga att du har en eh, gammal tråkig tv-apparat som inte klarar av några större upplösningar så att säga, då kanske du får ett billigare abonnemang på Netflix. Men låt oss säga att du har en 4k-tv eller en 4k-projektor som, som verkligen suger bandbredd. Det kan ju också användas för att rapportera till Netflix. E en kul grej jag hörde var en, en kille som hade köpt en docka till sitt barn och när dockan, den, den, när man kliade den på magen så sa den, den började, vad heter det, ja, gnissla och Ja, den började le och skratta helt enkelt när man eh, kliade den på magen. Så det den personen gjorde var att han byttade ut ljudfilen som spelades upp så att säga när man kliade på magen och bytte ut den här mot eh, sån här fasansfulla skräckfilmsskrik istället. Det kan ju nämnas att personen inte gav dockan till barnet efteråt eftersom barnet nog hade haft lite svårt att sova i 13 år efter det tror jag men eh, sådana saker kan man göra. Internet of things ger både bra och dåliga aspekter. Eh, sensorerna i din bil borde kunna berätta ganska exakt vilken försäkringspremie du borde betala på bilförsäkringen. En bil som körs mjukt och trevligt borde ha en tämligen lägre försäkring än någon som kör som en gallning med mycket tvärnitar och fullgas och så vidare och så vidare. Om man blinkar i rondell eller inte, det borde också ge ett visst avstamp i bilförsäkringen. Det finns väldigt många olika sensorvärden som då skulle kunna skickas till någon part för att för att kunna hanteras på något sätt som vi vill eller inte helt enkelt. <t> Om vi tar bilder från webbkameror eller bilder från webb från babymonitorer och så vidare. Sånt kan ju naturligtvis användas i felaktiga syften. Eh, vi skulle kunna starta och stänga av lampor hos folk. Trots att folk kanske inte vill det. Alla som har sett en amerikansk tv-serie inser ju att eh, Uppkopplade bilar och bromsar på bilar kanske inte alltid är en bra kombination. Eh. Det finns väldigt många olika saker som man kan använda sig av. Om en enhet är uppkopplad så innebär ju det naturligtvis att vi får en säkerhetsrisk där. Om vi har en termostat inkopplad till hemnätverket och den här termostaten inte är uppsäkrad så kanske inte en attackerare behöver ta den svåra vägen genom din router eller den svåra vägen genom din dator för att komma åt din information. Om det är så att du har en termostat exempelvis som är av dålig natur så kan det ske betydligt lättare att packa sig in på termostaten för att därefter få tillgång till hela ditt nätverk istället. Om vi tar och tittar lite mer på vad vi kan använda Internet of Things till så har vi här en tämligen kul bild The Internet of Ransomware Things. Eh, jag ska inte gå igenom alla de här punkterna men eh, gör gärna som så att ni tar och eh, pausar filmen här och läser igenom alla de här textrutorna som står här för det är tämligen kul saker och tämligen intresseväckande saker. Så ta gärna och pausa filmen här och läs det som står i de här textrutorna. Det är tämligen intressant faktiskt. Om man tittar på Internet of Things i stort så är det lätt att man tänker sig en semifantastisk framtid där kylskåpet övervakar vilket innehåll som finns i kylen och skickar orden på vad som behöver köpas direkt till affäret när, säg, mjölken är slut och att man kan som pendlare till jobbet automatiskt känner bilen av att när man är nära hemmet så startas uppfyllningen av vatten i badkaret som den är klar när man kommer hem och så vidare. Det är lätt att tänka sig Internet of Things på det där vad man säga? Framtidssättet. Men eh, som vi har kommit fram till så är Internet of Things redan här. Vi använder oss av smarta tv eh, videokameror, pulsklockor och allt annat. Och de här är ju precis på samma sätt som en dator. Eh, hämtar in information och innehåller olika typer av mikroprocessorer för att behandla den här informationen. Och det är precis på samma sätt som en stationär dator arbetar eller en laptop eller en surfplatta. En mobiltelefon idag är för det mesta uppkopplad med de flesta Internet of Things-sakerna som vi har hemma. Och de här mobiltelefonerna innehåller för det mesta alldeles tillräckligt mycket processorkraft för att kunna utföra väldigt komplicerade beräkningar och i de lägena när inte telefonens processor räcker till så är det tämligen enkelt att skicka vidare den här informationen till betydligt kraftigare serverhallar som skulle kunna tänkas vara bra på att beräkna sådana här saker. Vi kommer att nämna det senare också men jag vill även nu ta och göra er påminda om att om vi har en dator med låt oss säga Windows på. Som ni har märkt så finns det ett antivirusprogram på datorn som hela tiden flera gånger om dagen uppdaterar sig mot nya hot. Vi använder ett operativsystem som eh, cirka varje vecka i alla fall blir uppdaterat med nya saker som kan tänkas gå fel. En stor skillnad är att alla våra Internet of Things-saker inte gör det här. En Internet of Things-sak har väldigt sällan möjligheten att kunna <coughs> uppdatera sig själv. De vanligaste varianterna av Internet of Things-saker köper vi och där är programvaran som följer med den här saken mer eller mindre inbränt i ett rom och det är definitivt ingenting man kan ändra på i efterhand. Om du har en osäker pryl som du använder som internet of things så kommer den troligen aldrig att uppdateras. Det säkerhetshålet, den säkerhetsbristen prylen innehåller kommer den att ha under väldigt lång tid. Det är ett mindre problem när vi pratar om till exempel en vanlig dator eftersom en vanlig dator den uppdateras varje vecka kanske plus att den har ett extra lager av skydd i form av brandväggar och andra programvaror i datorn som ser till att skydda den. Men en termostat den har definitivt inget antivirusprogram installerat på sig. Inte heller kommer det uppdateringar till den här och det viktigaste av allt är vad det gäller operativsystem på datorer så har vi ögonen på dem. Vi har en kännedom om att vi behöver göra en dator på ett säkert sätt för att den ska liksom användas. Eh, vad det gäller en termostat så ska de snarare snabbt ut på marknaden oavsett om de är bra eller inte. Så vad det gäller datorer och eh, Exempelvis luftvärmepumpar eller dockor så spelar de i två helt olika ligor vad det gäller säkerhetstänk. Det borde de inte göra därför att båda enheterna är precis lika uppkopplade mot internet och precis lika stora mål för en attackerare så ur den synvinkeln spelar det faktiskt ingen som helst roll. Internet of Things är så pass stort att det vi förut kallade för dator och det där är en klocka exempelvis. Det där har suddats ut mer eller mindre. Vi skulle idag kunna kalla en bil för en dator med fyra hjul och en ratt. Vi skulle kunna en tv-apparat för en dator med en väldigt stor bildskärm. Vi skulle kunna kalla en luftvärmepump för en dator som kan ge oss varmluft eller ett kylskåp för en dator som kan hålla maten i bra temperatur. Vad som är en dator, det håller på att suddas ut mer eller mindre, skulle jag vilja säga. Alla de här sakerna som är uppkopplade mot internet, alla internet of things, är stora och trevliga mål för attackerare av olika slag. Favoriten hos de här attackerarna är överbelastningsattacker eller D-dosar, Distributed Denial of Service. Det som en D-dosattack gör, och vi kommer att prata om det här mer vad det lider, det är att den helt enkelt överöser enheten med Abaloba-information som gör att den helt enkelt inte kan göra sin grej. Det finns många olika typer av attackerare som skulle vilja göra en distributed denial of service attack mot din exempelvis sopkvast för att ta någonting ur bilden här. <hör> det kan antingen vara organiserad brottslighet som på något sätt vill få pengar eller det kan även vara olika länder som är ute efter att föra någon form av cyberkrigföring mot dig. Så det finns många anledningar att se till att Internet of Things säkras på samma sätt som resten säkras. Det finns som sagt en hel del problem med Internet of Things. Vad det gäller problemen så är det väldigt Två problem som är så att säga synliga men precis på samma sätt som ett isberg så döljer det sig väldigt många saker där under. Dags för kafferast. Mm. Fint med kaffe. Jag hoppas ni dricker kaffe. Det behövs. Jag lovar. Det behövs då och då. Mm. En av de större problemen med internet of things som jag ser det är att det finns ingen som helst teknisk standardisering som ger en guideline för hur man ska skapa och hur man ska ansluta dessa things om vi kommer ihåg ifrån när vi pratade om hur internet fungerar så kom vi fram till att inte de stora grundbultarna till att internet funkar, att man kan ha prylar från olika tillverkare och de här kan prata med varandra. Hela biten om protokoll finns knappt för Internet of Things. Det är upp till tillverkaren att göra det där. När en tillverkare gör en, ett smart kylskåp exempelvis så kanske tillverkaren väljer att göra det enligt ett visst protokoll som funkar på just det där kylskåpet. När den å andra sidan gör en smart diskmaskin så använder den ett helt annat protokoll, en helt annan regeluppsättning för det där. Någonting som verkligen saknas är en standardiserad form av kommunikation för att kunna hantera det där. Min förhoppning är att fler och fler företag kommer att samla sig och använda för det finns faktiskt ett par tre stycken olika protokoll som bestämmer hur överföringen ska ske mellan Internet of Things och det som Fingen vill kommunicera med. Det finns faktiskt några protokoll men användandet av den här protokollstacken skulle definitivt behöva ökas. På det sättet så skulle teknik på något sätt kunna kommunicera betydligt bättre med varandra och det skulle vara betydligt lättare att hitta saker och ting som inte är bra. En annan väldigt vanlig oro vad det gäller Internet of Things är ju naturligtvis integriteten. Den data som våra Internet of Things samlar in vill vi definitivt använda oss av ett integritetsskydd på? Vill jag exempelvis att mitt försäkringsbolag ska veta hur många panikbromsar jag har gjort senaste månaden eller inte? Alla integritetsaspekter kommer att bli en väldigt stor spelare på banan vad det gäller Internet of Things. Det är först när vi får en integritetsaspekt med Internet of Things som jag verkligen tror att det kommer att slå igenom på allvar. Jag tänkte att vi skulle ta och prata lite grann om andra aspekter av Internet of Things. Internet of Things handlar ju till mångt och mycket att kunna samla in data på ett snabbt sätt. För att kunna samla in den här datan på ett snabbt sätt så behöver sensorerna något sätt att kommunicera. Oftast idag så kommunicerar våra enheter antingen med hjälp av vårt befintliga bredband hemma eller på jobbet eller via någon mobiltelefon eller som är fallet i många bilar att de kommunicerar direkt med backenden. Den här backenden, den här lagringsplatsen för information, det är också en sak som vi kan ha många aspekter av. Säkerhet är en utav de viktigare aspekterna av Internet of Things. <clears throat> hur gör vi för att säkra upp en sensor exempelvis? När sensorn väl har uppfattat information, hur säkrar vi transporten av den här informationen till gatewayen? Den gatewayen som transporterar information, den behöver ju också säkras. På något sätt så ska ju informationen skickas ifrån min Låt oss säga pulsklocka till en databas någonstans. Det finns många steg i den här överföringen. Informationen går från klockan till mobilen till gatewayen. Rotas över internet kommer fram till måldatorn där informationen ska långtidslagras och bearbetas. Och I alla de här olika le leden så behöver vi någon form av säkerhet på informationen. Databasen där det slutligen ska långtidslagras den behöver ju också skydd i många olika plan. Plötsligt så visar det sig att Internet of Things informationen behöver långtidslagras och den behöver långtidslagras på ett sätt som gör det bra, som gör det säkert, som hanterar integritetsaspekterna hos den person som har informationen som vill bli lagrad och så vidare. Det finns många saker, många aspekter att tänka på vad det gäller Internet of Things. Vad kan man då göra för att få en lite behagligare miljö? För att Internet of Things har kommit har vi redan fastlagit Att fler och fler prylar är av naturen Internet of Things har vi också fastlagit. Att leva i ett osäkert integritetskränkande limboland låter inte trevligt alls. Så vad kan vi göra för att förbättra situationen jag har en del saker som jag kommer på rakt upp och ner i alla fall. Väldigt många saker, alltså things, kommer från kartongen med någon form av default-användarnamn-lösenord. Det första man borde göra är att byta default-användarnamn och default-lösenord. Det här är precis på samma sätt som det var med exempelvis hemdataprodukter för i världen. Rotrar och sånt där för hemmabruk. De hade ett default-användarnamn och ett default-lösenord. Det fanns webbsidor där man kunde gå in och leta upp sin modell av hemrouter om man hade glömt lösenordet till den. En annan bra grej att tänka på skulle kunna vara att om vi har Internet of Things saker hemma och vi har mer pålitliga saker hemma som datorer och mobiltelefoner och surfplattor och så vidare. Låt de här två agera på två olika nät. Det är ju tämligen enkelt i de flesta hemrotrar och ännu enklare i företagsrotrar att kunna skapa olika nät, att kunna skapa fler nät. Låt alla mer eller mindre osäkra och integritetskränkande eh, Internet of Things-saker, låt dem vara på ett eget nät. Där kan de leka så mycket de vill. Så att separera dem, det kan vi göra. Många enheter levereras med default-inställningar som gör att enheten ska funka så mycket som möjligt för så många som möjligt under så många konstiga möjligheter och så många konstiga situationer som möjligt. Att gå igenom de här inställningarna och i det fallen som det finns inställningar i alla fall och begränsa vad man kan göra och vad man vill att den här prylen ska kunna göra. Det låter som en bra idé faktiskt mikrofoner och kameror och sånt där. När man inte använder dem så finns det ingen anledning att de faktiskt är på. <får> Många enheter skickar också information om sig själva till leverantören för att berätta olika saker. Det där kanske inte heller är någonting som, som vi alltid önskar. <får> så det finns en hel del saker att göra. Det som lite grann saknas över de här grejerna jag kom på här som som vi kan göra för att få en drägligare Internet of Things miljö att göra. Det är ju uppdatering av de här prylarna. I vissa fall, långt ifrån alla fall, men i vissa fall så finns det möjlighet att kunna uppdatera den fasta programvaran i våra prylar. Gör det! Jag brukar alltid se det som när det kommer en uppdatering till någonting så brukar jag säga Jippi! En uppdatering! Jag vet att eh, inte riktigt alla ser det på det sättet men eh, försök att se det på det sättet att när det kommer en uppdatering så är det något som har blivit bättre. Något hål som har lappats igen. Avrundningsvis här så finns det en del saker att tänka på som sagt. Jag har saxat lite i tidningarna här de senaste åren och det finns en hel del spännande saker att läsa vad det gäller Internet of Things. I och med att Internet of Things är en relativt stor spelare på banan och kommer att bli en betydligt större spelare på banan inom ganska kort tid faktiskt så tror jag att andelen tidningsartiklar som rör Internet of Things definitivt kommer att öka. Om vi kommer ihåg bilden med The Ransomware of Things så inser vi att det finns ju en hel del saker kvar att göra på den här Internet of Things marknaden för att få det bra. Det var det jag hade för er och jag hoppas att det var en hel del om Internet of Things som du fick lära dig. Jag hoppas också att du kanske kanske inte visste så mycket om Internet of Things före och förhoppningsvis har du lärt dig lite mer om det. En annan sak som jag hoppas att ni tänkte på under gången här var det att det finns väldigt många saker som är Internet of things men vi kanske inte ser dem som om det, som om det vore Internet of things-saker. Vi kanske inte ser den smarta tvättmaskinen som ett potentiellt säkerhetshot men faktum är att det är en ganska bra grej att göra det där. Att ha det här i bakhuvudet, att ta den här medvetenheten med sig att bara för att en pryl kan någonting, bara för att jag kan starta värmen i sommarstugan <laughs> via min mobil, så är det naturligtvis en bra sak, men det kan definitivt innebära dåliga saker också. Att ha det här i bakhuvudet det tycker jag är en bra sak att ha med sig om Internet of Things för precis som så mycket annat i världen så är Internet of Things en bra grej men vi måste kunna förhålla oss till vad prylen kan göra. Vi vill som sagt inte ha integritetskränkande prylar i drösvis omgivna runt omkring oss. Så Arbetet med det perfekta Internet of Things fortsätter i flera år framöver skulle jag isa på. Det där var Internet of Things och jag tackar för mig. Bingling.